området så ligger fastigheterna jättetätt, dikt an mot varandra. Och tomterna har lite hamnat på bekostnad av husen, så tomterna är väldigt små. Och just på den här tomten så den egentligen obefintliga trädgården som fanns var i kraftig sluttning. Och användarvänligheten var egentligen minimal på platsen och inte minst tillgängligheten. Så först och främst behövde jag ta fram de olika höjdskillnaderna och vad kunde vi göra däremellan. En viktig sak som jag alltid försöker eftersträva på en tomt är att jag vill kunna komma åt alla ytorna på ett eller annat sätt. Och nu sitter de här husen ihop på den här platsen. Det vill säga att vi har egentligen en framsida, en baksida och en sidogång som går mellan fastigheterna. Ytan som kunden framförallt använder är en stor terrass som ligger i anslutning till vardagsrummet. Och härifrån vill jag också kunna ta mig ut till den här nya platsen som vi skulle skapa för att sedan komma runt huset på ett smidigt sätt. Och jag vill inte bara skapa en trappa rakt upp och ner, utan jag ville skapa en lite mer intressant yta som man också kan använda för sittplatser till exempel. Och också att det skulle vara en liten vindlande karaktär upp för slänten. Så det jag gjorde var att jag ville få trappan och uteplatserna att smälta samman lite grann. Det vill säga att jag använde mig av väldigt breda trappsteg som sen övergår och blir en liten uteplats för att sen återgå till en trappa lite längre upp i slänten. Trappstegen och uteplatserna de hålls samman av de här gabionmurarna som omsluter alltihop. Och de bildar också planteringsytor. Jag ville få känslan av att man har tagit en bit av naturen, av platsen och skapat trädgården ut efter det. Så när du kommer här nere och ställer dig och tittar upp för slänten så ser det nästan ut som att man har använt sig av berget bakom och byggt upp de här gabionmurarna med den stenen. Ska vi göra en lösning så investerar vi i den för att få någonting som är hållbart över tid och någonting som vi trivs med från början. Och då var vi ju tvungna att anlita någon som kan det. För vi kan det inte själva, vi kunde det inte själva. För oss var det en jätteinvestering som vi gladligen gjorde. Den tillhör huset. Så. Vi har mervärdena i det är ju större än kostnaderna så att säga. Så att det var viktigt för oss att vi hittade en lösning och hittade en dialog med någon som skulle bidra med lösningen där vi kunde förstå varandra. Vi trivs fantastiskt bra med det. Vi är ute här i väldigt mycket. Vad som har hänt här är att vi har inga gräsytor kvar. Alltså, de ytorna där vi fysiskt kan vara är ju trä. Så att jag tror inte att jag tänker på det som alltså någon slags trädgård som grannarna har med en gräsyta. Det är en annan typ av trädgård. De ytorna vi har här nu är antingen är det en yta att fysiskt vara på eller också är det en yta där vi kan ta hand om växter. Vi kan köpa nytt och placera och vi kan flytta omkring så som vi känner att vi vill göra. Men det är inget vi måste göra. Vi måste inte gå ut en gång i veckan och klippa gräset för att kunna vara här. Så det var ju också en sak som var att vi ville ha någonting som är relativt lättskött, relativt kunde klara sig självt. En stor vinst med det är att så som det var innan så hade vi sol på den här sidan från alltså lunchtid, så mitt på dagen någon gång. Men med att det är utbyggt som det är så får vi solen in här tidigare. Så vi har de här, det blir som trappsteg, vi kan välja var vi vill sitta. Vi kan sätta oss här och få morgonsol om vi vill till och med. Men vi kan också på eftermiddagen hitta ställen där det är skuggigt. För det blir väldigt varmt här på eftermiddagen när solen står på.
man kan vara på väldigt många olika platser i det. Och det är inte självklart att man kan sätta sig var som helst egentligen. Så, vilket är som öppnar upp för en allmän tillgänglighet i det. Så. Sen går det också att vara här året runt numera. Det gick inte alls tidigare. Men vi kan komma ut, vi kan gå den här vägen och så med den hunden som vi har så kan vi vara här på baksidan. Oavsett årstid, oavsett väder egentligen. Så det har öppnat upp väldigt mycket för oss. Om man då tittar på växtmaterialen så består egentligen planteringsbäddarna av mestadels marktäckare och sen solitärer med flerstammiga buskar. I det här fallet prakthäggmispel. Det finns även andra solitärer på platsen som lite större glansmiscanthus till exempel. Jag ville att hela platsen någonstans skulle vävas samman av en enda stor planteringsyta. Därav att trapporna ringlar sig igenom ytan, men även att planteringen någonstans går ihop med trappan. Och därför så planterade vi också växter under trappan för att göra en ännu mer vild karaktär.